Maskeringskrabban har ett mycket fiffigt sätt att gömma sig för sina fiender. Den täcker kroppen med saker som den hittar på havsbottnen. Genom att kittla den här havsanemonen får maskeringskrabban den att släppa sitt grepp om stenen. Krabban placerar sedan anemonen ovanpå sitt skal. Om en rovfisk kommer för nära riskerar den att bli stucken av havsanemonens tentakler.